Februari 2024 och vi trotsar vinterkylan ute, kryper in nära våra poddmickar och ger er ett nytt avsnitt av Teknik i Akademi. Och då säger jag som vanligt god eftermiddag till Anders och Fredrik Ahlgren. Hur är läget? som vi börjar med Fredrik? Läget är alldeles utmärkt. Det är som sagt, det är ju fredag. Ja. Snö, snö ute i för sig, eh, som håller på att smälta just nu, men eh, vi får väl vara nöjda ändå. Eh, och en eh, produktiv vecka, det har varit en dynamisk arbetsvecka på, på jobbet. Och eh, till slut så eh, kan man säga, det ni som ser på video här nu då, så, här, så hade jag en fru som till slut tröttnade på att jag hade ett så långt yvigt hår så att jag blev tvungen, och, jag blev tvungen att låta henne klippa mig. Eh, så nu har jag kortklippt igen. Ser yngre ut, har folk sagt. Så att... Ja, det var ju lätt. Ja, men jag, jag skulle inte säga vad som händer om jag rakar av mig skägget. Nej, nej, jag då, tror inte det. Visa lägg på systemet, det får jag göra eh, fortsatt nu. Men då tror jag inte ens jag skulle få köpa energidryck på Ica. Det, det hade <laughs> nog varit kött. Ja. Det stannar, mitt skägg. Ja. Anders Björvi då. hur är det med dig? Ja, men det är nog ganska bra det här, intensiv vecka på många sätt. Mycket kodande, mycket förberedande. Ja, men du, är väl, du lever i någon sorts ständigt AI-bubbla, en ai -bubbla, eller hur? Konstant. Mm. Jag och Fredrik är lite mer av det här att vi, vi hoppar in och ur den där bubblan. Och nu kände jag, jag höll en föreläsning här tidigare i veckan, att Oj, jag hade varit ur den där bubblan eh, några veckor, några månader, och då kommer man nästan lite ur form sådär. Det, mm. det, det, vi försöker balansera det här med mycket annat då, men eh, så man är lite avundsjuk på det ibland så att, att du har möjligheten att bara, bara insvepas ja, i alla häftiga tekniker och alla häftiga mm. nyheter som bara trillar på. Ja, man hinner, inte, man, det är det, man hinner inte med ens om man gör detta på heltid, det vet du ju om. Nej, det gör man så inte. Men det är ju också, jag tycker ändå det är lite intressant just det här att när man har dåligt med tid så ska man ju eh, egentligen vara duktig då på att använda AI. Eh, och jag vill nog säga att jag tycker nog att jag börjar liksom hitta, alltså man börjar använda det som en tidsbesparare liksom för mer och mer saker när man tvingas till det. Så eh, det var ju bara häromdagen Johan som vi hade en del diskussioner kring liksom att använda en Yubikey nu då som en signeringsmekanism för en hårdvaru och API och ja, vi var inne i en diskussion, en teknisk diskussion där. Och att just då kunna gräva sig in i en ganska djup teknisk fråga gällande liksom en, en väldigt specifik sak tillsammans med ChatGPT, tillsammans med en API-dokumentation och så. Alltså det är ändå... Det är ändå, det är fortfarande tycker jag är lite wow. är så. Um, det är det. För att det, det hade, en sån grej hade vi inte, vi, vi hade ju kunnat prata om detta om vi inte haft ChatGPT Och vi hade ju fått lägga ner massor av timmar för att faktiskt gå in och testa, läsa och ena med andra. Nu kunde jag bygga ett program i Python som jag kunde, ja, jag vill testa detta. Och sen pang, så här. Och det är rätt kul faktiskt. Mm, det är fortfarande spännande att det funkar. Mm. Och tal om att bygga program, Anders, jag tyckte du hade bete in i, i Roblox förträffliga värld. Ja, just det. Just det. det var ju, jag visade ju min Coeus för någon bekant nyligen. Och Coeus är ju då sa, den här lärplattformen, vad ska vi kalla man en lärplattform eller en Lärplattform, lärplattform assistent? Vi, eller, vi vi, eller, ja, ja. Ja, no, ja, någonting sånt. Uh, och då sa jag, de, det är helt fantastiskt, men barnen är inte där, de är ju Roblox. Så då tänkte jag, vad kan man göra i Roblox då? Det är ju en fysikmotor på något sätt. Uh, så jag tänker de här, det var land upptäckarland, Tom Tits, Tekniska Museet och de här mm. ställena liksom. Kan man simulera experiment i Tom Tits eller i, i Roblox? Jag frågade i ChatGPT och den började spotta ut sig olika skript för att generera saker. Så jag byggde ju någon trappa man kunde gå upp och så blinkade en stjärna och i olika fort som en frekvenstrappa. Det fanns plattor man kunde ställa sig på som simulerade gravitation på olika planeter som man kunde hoppa. Mm. Lite sådana grejer. Och jag kan ju ingenting om roblox skript mm. Jag bara ställde frågan och så blev det. Så det är rätt coolt att det går. Mm. Jag tycker jag ser det där mer och mer, att folk som kanske har teknikinstresse men som inte nödvändigtvis har programmerat så mycket tidigare, så runt om ser man att de, de börjar liksom ploppa ur sig eh, applikationer på olika mm. slag. Så att, jag tror inte man ska vara så rädd att prova det där om man har känt en fascination. Det jag tror det viktiga där är att ha det intresset liksom och veta vad man ja. vill. Så kan mm. man ju göra det då Ja, absolut. Och det är ju det är inte bara skriptskrivande det är också den här delen. Vad gör jag av skriptet? Och då säger mm. den, jo, du ska in i Robux Studio. Och sen var ska jag klicka någonstans? Så men det är till höger och där står det så här på en knapp och så vill klicka lite längre ner och höger klicka på objekt så där lägger du till skript och så där. Ja. Så det ju, man behöver inte kunna någonting egentligen. Nej. Mm. Spännande. Jaha, har det hänt någonting då? Vad tänker vi vi ska prata om idag? Det har väl trillat ner lite nyheter från alla håll och kanter. Ska vi börja ja, det, med? Det, det senaste nu var väl åtminstone det som jag läste nu idag eller igår, eller om det var de senaste dagarna, det är väl just Gemini, mm. som nu inte, nu heter det inte Bard längre utan det, det är det Artist That Formerly Named Bard som nu heter Gemini. <laughs> Just det. Eh, och eh, de har också släppt en betalmodell nu då, där man kan komma åt Ultra eh, av den här Gemini. Så och den ska det har... vara multimodal dessutom. Ja, precis. Och jag har inte klickat på köpknappen där, så jag har inte hunnit testa Ultra än. Jag tittade lite snabbt nu under lunchen på en YouTube-film där någon, hade testat. Mm. Eh, och den är väl förstås bättre, men den gör ju fortfarande en del sådana här bard-liknande misstag där den liksom kan vara helt åt sidan. Eh, jag tror han, eh, i, i den här videon jag tittade lite snabbt på nu, återigen, jag la några minuter på det under lunchen och klickade på telefonen, men då laddade han upp en, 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 en bild av Lama 2, eh, alltså Metas, eh, bara en sån här produktbild, frågade vad är det vi ser? Och den började så här, ja vi, vi ser att det står lava 2 eller något sånt där. Alltså den, var, den tog fel på ganska basala grejer och började prata mm. om att det här är en modell från Google och en av andra. Det, så att den missade så här, ja men okej, men det här var inte närheten rätt då. Um, och det var ju den här ultran då. Visst, och det, vi hade kunnat titta på ett sådant exempel där ChatGPT Vision också hade gjort lika mycket fel. Så mm, vi ska nog inte dra... Men det var väl det spontana var att det är inte någonting som är så överdrivet nytt och bra så att vi liksom kan säga måste att allt annat ut. var mycket sämre. Utan Nej. Sen tror jag den, eh, det är lite oklart här nu vad det kostar. Jag tror det, vad ligger det på en hundralapp? Eller 250 kronor i månaden och sånt där va? Deras, så de prisar ut sig på, prisar sig på samma ungefär. Säkert, det är, väl, det är väl prissättningen som ligger på de flesta tjänster så jag kan tänka mig. Ja. Jag gör ju en sån här liten fuling så jag fick upp det i någon sån där annan valuta för jag ligger på YouTube Premium på, man kan mm -hmm. säga så här. <laughs> jag betalar det i ett land som är, har något lägre inkomst per capita än vad vi har i Sverige och då kan man komma undan med YouTube Premium familje-subscription för under, alltså cirka 40 svenska kronor i månaden. Så mm -hmm. nu har jag outat det i The publica då, men det finns lite sådana hack som man kan göra. Eh, dock gällde inte detta eh, Google Ultra, eller vill säga Google Gemini. Den verkar vara prisad åtminstone på samma sätt i eh, olika länder. Till skillnad från YouTube och Music. Då. Mm. Det har jag inte ens tänkt på. Nej, eh, jag kan visa dig. <laughs> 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 uh, ja. För du record, ja. då så betalar jag fullpris Sverige för, för, för ja. YouTube. Uh, Premium. Oh. Oh, ja, det är okay. inte för det Småland Johan, så att det är, Nej, det är kanske, kanske det som skiljer oss åt. Då. Oh. Uh, Gemini, ja, uh, kanske. Jag gillade det som namn, men sen, det är klart, den fick ingen bra traction och då är det väl smart kanske att Gemini, det låter lite, det låter lite mer täckigt. lite coolare. Ja, mm. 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 visst gör det. Men är det några skillnader, det är gränsningsmässigt och sådär, men annars är det eller har de steppat upp modellen rejält till den här? eller vet du? Alltså den är ju Ultran är ju den modellen som... Det, den har ju bara inte varit tillgänglig innan. Så att när de lanserade det här för x antal månader sedan på det här eventet, då var ju Ultran den högsta tearen av eh, deras nya Bard, då, som det hette vid den mm. tiden. Men eh, den, nu är den ju tillgänglig och då för betalande kunder. Då. Mm. Så det är, det är väl inte krångligare än så. Jag tror att interfacet ser ju likadant ut. Alltså det är ju vad vi är vana vid från Bard. Jag vet inte om de har ändrat någonting som är av visuell karaktär och betydelse. Mm. Det, vi får väl se, vi får väl avvakta och se. Det kommer ju säkert lite benchmarks här väldigt, väldigt, väldigt snart. Om det inte redan finns ute så kan man ju se lite hur den presterar i förhållande till ChatGPT. För det är väl ändå ChatGPT4 som är standarden fortfarande, misstänker jag. Mm. Uh, jaha, vad har mer hänt då uh, i uh, interwebben? Uh, Norge. Norge. Det alltid Gick på gång. In, ja, de har, körde ju inte modellen med uh, skärm till perm utan de körde ju, vi köper in ChatGPT till 115 000 elever i skolan. Från skärm mm. till AI istället. Mm. Jag ja. Precis. Med, när de gjorde en sån deal kunde de dessutom ha en deal med OpenAI så att de kunde säkra eh, personuppgifter och GDPR och den biten. Ja. ja, det är klart. När man kommer med en sån beställning på 110 000 ja, licenser, då får man, ju som då man, får man, ha man en speciell kö, tänker jag. på eh, jag ja. <laughs> ja. Och de är ju kloka, tycker jag, som sa att nu inkluderar du, du inkluderade utbildningen, någonting som alla barn ändå har i fickan med. Nej, mm. För det är GPT-3.5 de har köpt in nu. Just det, för det var så var Inte 4. Ja, nej. nej alltså jag läser en artikel om det här också. Det, är ju också att det, det, det debatteras ju här nu att det är ju, det är ju precis, det är ju chat-GPT-3.5 de har köpt mm. in då. Och då eh, står det ju här nu, detta är i, vad heter den här, 8LU. Ja, precis, jag vet inte exakt vilken publikation det här är. Men just det här att det, det som är faran nu då är att man göra någon sån där digital divide här nu då, att de studenterna som, eleverna som faktiskt betalar för sig kommer få betydligt bättre AI än de som får det eh, inkluderat i skolundervisningen. Eh, och eh, det kan man, kan man ju tycka då liksom att den här ChatGPT 3.5 är ju redan gratis. Alltså sådär. Så det enda mm. de har löst med betalningen är ju om man ska vara lite cynisk då, det är ju då att mm. man kan använda det på skoltid utan att mm. och, och följa lagarna. Mm. Medan eh, ja. det fattiga landet Sverige här nu skulle ju kunna säga bara, vi eh, använder AI om ni vill, vi tar inget ansvar. Och sen skulle vi kunna göra samma sak gratis då, eftersom det ändå är gratisvarianten mm. de använder. Mm. Jo, egentligen. Ja, precis. Det är väl mer då som sagt det här att när man är autentiserad via eh, de kontona så vet man att, att eh, personuppgifter och så där hanteras eh, i, på ett specifikt sätt och att det inte tränas några modeller och så där. Det är väl det som, mm. som man betalar för antar jag eh, i, i det fallet. Ja. Jag kan ju tänka mig också att de har någon slags option att efter ett visst antal månader kan de uppgradera för en viss kostnad eller något sånt. Mm. Ja, men det kan man ju tycka att det kanske vore lämpligt. Jag kan ju rekommendera också, eh, Jocke Jardenberg är ju igång med en sak idag, eh, nu igen. Vi pratade om det när han var gäst i vårt avsnitt 24 här eh, tidigare. och det, Han släpper ju små betraktelser varje, varje dag som jag tycker är väl värda att eh, lyssna in på. Um, och han tog upp det här exemplet uh, också nu i, i ett avsnitt där och um, föreslog väl kort och gott att vi borde istället kanske, och jag gillar den idén, införa någon form av AI-check eller något liknande. Mm. Uh, och jämföra lite med PC eller den här... Hem-PC-reformen uh, ja, och mm, internet-reformen och ja. kommunal musikskola om man ska säga till svenska musikundret. Ja. Nej men och du, Då det du har ju visat sig i... Exakt, och det har ju fungerat. Det, ja, ja. Så är det ju, och, och i det stora hela är det nog... Alltså, det är sjukt jäkla läskigt om man hamnar efter på det här tåget, för det här tåget går lite fortare än alla andra tåg har gått tidigare. Det gör ju det. Att, ja. Äh, ja, man kan inte tänka för länge här. Nej. Äh, och, nej, så jag tycker det. det låter som en alldeles utmärkt idé att man skulle kunna ha, ha en AI-check. Då slipper man ju peka ut en specifik tjänst. Och vill man, klart, är man jätteintresserad av foto och sådär, då har man tillgång till Mid-Journey. Om man vill det, eller så kör man med ChatGPT mm. med om det är det man, man känner. Men jag tror man skulle få en riktig explosion i att kanske folk känner sig lite nödgade att testa också. För det är fortfarande ja, så, så, när man är ute, det är många som inte har testat en sån här. Så använda, blir det ju det också, att när man kastar mm. till någon, någon, något verktyg på väldigt många människor, då kommer man ju förr eller senare hitta talangerna. Mm. Det är mm. ju inte så att alla som började spela blockflöjt blev popstjärnor, men vi uppfann, hittade väldigt många. Och samma sak med spelundret och sådär. Ja. Och, och... Precis, och hem-PC-reformen som, som vi vet har givit mycket liksom, it-bolag eh, mm. i Sverige. Sen vet jag inte, jag funderar på, för, finns du i generation 64? Du tillhör väl den också en del i landet? Så du satt säkert med, du kanske var mer Amiga. Än jag omnämns 64, i boken. Också. Du gör det till och med. Annars ja. där. Eh, ja, du, till, du till och med nämnde boken. Ja, det, ja. Eh, ja. Häftigt. Då får jag hem och, <laughs> och läsa den, ja. då får jag hem och den eh, noggrannare än vad jag har gjort. Då. Mm. Men, men där var det ju faktiskt ingen riktig reform egentligen, men det var väl snarare att passade ganska, Det var ändå en tillgänglig hårdvara då, kom då 64 mm. som, som mm. lanserades och, och som träffade väldigt, väldigt rätt. Och eh, det blev någon nätverkseffekt, framförallt i Sverige, skulle jag tro, där, där, där alla skulle ha <laughs> på något sätt. Så att det blev ju, även om det inte var subventionerat, så blev det ändå eh, väldigt, väldigt många som, som, som började liksom sin, sin mm. it-karriär på, på de maskinerna. Då. Så är det ju. Ja. Vi röstar vi för, vad säger du Fredrik, du brukar alltid ha lite, tycker du också, IT-check, eller vad säger jag, AI-check, är det bra väg att gå, eller ska man bara låta marknaden styra det här helt fritt? På sätt och vis så blir det ju någon kombination av att marknaden styr det helt fritt då, om du nu tänker att du är en check då, att du, mm. väljer, du får välja den tjänsten, att du inte styr. Så det kanske kan vara någon kombination, men jag är ändå lite så, ja jag vet inte, <laughs> om jag ska vara... Lite, lite motvalls där då, så kan det ju vara att eh, vi mäter på fel sak då. Alltså att det kanske inte är AI överallt som är, utan det kanske är att vi ska, alltså det övergripande målet kanske ska vara att vi ska, om vi nu pratar skolan, att barnen ska lära sig så bra som möjligt. Och att AI då skulle kunna vara ett verktyg för att kunna göra det. Eh, det är ungefär som om vi tänker att vi skulle ha en, ja, en, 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 ja, nu ska alla lära sig Office-paketet eller Excel mm, eller vad det nu kan mm. vara, eller internet eller så. Mm. Eh, istället för att vi ska lära oss att eh, söka efter information, vilket media det är då, eh, mm. där internet förstås kommer vara ett media. Eh, ja, med det sagt då så tycker jag kanske att det kan vara en bra idé att ha ett sånt riktad i detta för att eh, komma, komma i Men men det, det, alltså det är inte nödvändigt, jag tänker så att lika gärna skulle man kunna tänka sig att man, man lämnar det lite öppet då, att det, man ska ligga på teknikens framkant, alltså man ska använda... Mm. Eh, ja, nu är jag ute och cyklar lite grann här. Nej, men så här, det kanske är, om, om vi ska satsa på något i det här läget så kanske det också handlar om att bara var sjukt tydlig och bara reda ut så här, så här, så här lärare, så här får ni använda de här verktygen liksom. Så här, okej, okay, vi har hittat ett hinder här, ni kan inte använda det här, då måste vi lösa detta. Hur, hur, hur liksom löser vi så att, att ni kan använda Eh, gratisvarianten av ChatGPT-undervisningen till, till exempel. Mm. Eller hur kan vi lösa så man kan använda Snapsnurret MyAI, eller vilka verktyg det nu är. Liksom. Så att det inte, för jag tycker det fastnar väldigt, väldigt mycket nu i, liksom, det är GDPR hit och det är liksom eh, personuppgifter dit. Och det, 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 och det, det är viktigt såklart, men, men då kanske det är där då. Satsa pengar på bara snabb utreda så här, bara boom, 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 så här kan vi gå vidare. För att jag tror det är många lärare som, så här, som man känner sig själv känner man andra, eller vad säger man? Ja, men det finns nog många mm. som kanske bara gömmer sig i, åh oh, vad skönt, det verkar vara med Så att vi säger bara, ja ah, men på grund av GDPR, jag, kan inte, jag behöver inte sätta mig in i det här. Liksom, eh, överhuvudtaget. Medan vi har, har andra som, som säkert tänker att man blundar för all, allt vad GDPR och annat heter och så bara kör man. Eh, och, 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 och sanningen ligger väl någonstans mittemellan eh, såklart, som vanligt, att, att, att det, det optimala vore att, att eh, att kunna göra det här på ett schysst såklart. Så att, jag vet inte. Men... Ja, någonstans bör man nog satsa på det här i alla fall. Och inte fokusera på permanent allt för mycket kanske. Mm. Mm. Men det är inget tåg som står stilla här? Nej, det gör ju inte det. Det är ju inte så att det står och väntar på perrongen direkt hur länge som helst. Utan det är rätt så snabba stopp som man har möjlighet att hoppa på. Mm. Det om Norge. Eh, vad är det mer som har hänt? <laughs> jag tittar på er, det, det blev, blev tyst. Ja, eh, nej men eh, jag tänker jag, jag söker lite samtidigt här. Vi mm. pratade ju om Hongkong här nu. Eh, den, den, Hongkong gången, den får du dra. Mm. Mm. Hongkong ja, det var ju väldigt spännande. Jag ska ju in lite grann på det här, att jag ska hålla en föreläsning nästa om banker och säkerhet och phishing-attacker. Och då är det ju ett finansinstitut, tror jag, i Hongkong, där man har gjort en, jag vet inte vad man kan kalla det för phishing attack Det är den gamla voice phishing-attacken med phishing. Jag vet inte vad det kallas med video. Men där en person på finansavdelningen, antar jag, på det här företaget, har blivit uppringd i ett en videokonferenssamtal av ledningen. Flera personer i ledningen. Och så har man blivit ombedd att eh, göra en transaktion på lite drygt en kvarts miljard svenska kronor. Det visar sig bara att hela den här konferensen eller videosamtalet det är ju gjort med kloner. Så klonade personer, eller avatarer och klonade röster. Så någon har ju gått all in för det här och det mm. har ju tydligen fått betalt sig. Och, men, och då liksom har de här klonerna inte bara varit förinspelade på något sätt utan de har kunnat reagera på eller? Det, det framgår samtal. inte riktigt, men jag, kan ju tänka, jag har ju förutspått att 2024 blir real, realtidsåret, ja. så jag misstänker att det är det. Men, det, det men jag, jag kan jag också tänker tänka att, med... Det går ju säkert att göra liksom, eh, jag, det var ju många personer som jag förstod det mm. med i det här mötet mm. eh, av arbetsförmedlingar. Ah, och så, så. och de flesta del. sitter ju och nickar och inte säger så mycket. Mm. Jag ah, menar, nu är chefen, typ, nu informerar jag och kan du mm. och du vet så här och så. Mm. Då, då kanske de andra kan vara förinspelade för att det, det inte... Falla in ja. Ja, ja och sen så kan det en vara. Annan, Möjligtvis då kan man tänka sig också att det finns en annan kultur där. Vad det gäller Monolog kanske... istället för dialog, mycket ja. möjligt. Det, nu, nu, det, det kanske inte är, behöver vara så, men... Nej. Men äh, jag ja, men skulle det klart, kunna tänka du... mig att de behöver nog inte vara realtid, utan det kanske Nej. är en då som är realtid då. Samtidigt tänker jag att HayGen har ju släppt sin beta på... Avatar live? Det gjorde de i december. Mm. Så man kan live-chatta med den. Så ja, varför inte? Nej, ja precis, så det, det kanske sker där och annars är det ju ändå ganska lätt att, att förinspela och, och generera många olika, så, så länge man sitter ganska statiskt så, så, så kan mm. bilden hacka till lite emellan de här, liksom. utan att ja. kanske någon tänker på det. Och man, man gör väl inte det så att man har den skarpaste av bild heller, utan det kan vara en lite... Nej, nej. Lite gryniga och det, det laggar lite kanske och så där och så mm. vaggas man in i, i det där. Jag tror du sa det Anders någon gång att ska man göra en sån där attack så ska man ju se till att det är stressigt i bakgrunden och lite mm. dålig ljud och så där för att ja. gömma eventuella eh, imperfektionismer. Liksom. Jaha, så då har det börjat. Vi fick ju också här i januari, jag tror det var, var det 26 januari eller något sånt där, så kom väl första nyheten här om en svensk, eller som jag i alla fall talas om, svensk phishing-attack via, mm. eller vad sa du det hette, wishing-attack? Wishing attack? Nej, när, det, när det är telefon och röst. Då får är vad som det heter med i, video? Stava? Wishing, oui. som är voice phishing. Aha, voice ja, ja. phishing, Okej, okay, okej, okay, jag förstår. Precis, jag att det att vi var en... Video -phishing. Mm. En, en sån eh, attack mot en eh, kvinna i, eh, i, i Sverige då, eh, där hennes mm. dotter eh, hade utge, utsagt sig för att ha talat, eller hon skickade ett sms från ett nytt nummer, och sa jag har tappat bort min telefon, då har jag fått ett nytt nummer, jag vill att du sätter över, var det 15 000 till mig för jag ska mm. köpa en ny dator. Givetvis eh, den här kvinnan fattade misstanke, men då ringer telefonen också, och så är det hennes dotter då, eh, med röst som, som uppmanar henne att föra över 5 000 kronor. Nu tror jag hon anade ugglor i här, så att jag tror inte det blev några pengar till bedragarna i det fallet. Men vi har ändå bekräftat då att vi har ett sånt här fall kanske på svensk mark då. För det har ju varit mycket ja. i USA tidigare. Mm. Och jag tänker också kopplat till det som var de senaste dagarna här nu på nyheterna med de här eh, som ringer och eh, lurar äldre mm. med eh, bank-id bedrägerier mm. och så. Satt väl någon liga, det var uppdrag upp, granskning var det här nu. Då kan man ju ha åsikter om, jag har, kanske har lite åsikter också om <laughs> att jag tycker det känns lite sådär att de eh, spelar in detta och gör detta och så eh, journalistiskt. Mm. Mm. Ja, det känns sådär. Men det är väl ändå viktigt att det kommer ut. Bortsett från det då, det de gör är ju i högsta grad en manuell eh, bedrägeri då. Och det är inte långsökt då att man kan tänka sig att de kan ju skala upp detta otroligt mycket mer. Så att, och dessutom vara ännu mer systematiska. För nu pratar vi om systematik här, att du kan ringa och kanske pressa från flera olika håll. Det kan ju börja med ett samtal som, där du ringer från, Det du låtsas att ett försäkringsbolag första veckan. Och är helt oskyldigt, inte ute, och du är bara ute efter några detaljer om någonting. Och sen så kan det, och sen gör man detta systematiskt, så skulle man kunna tänka sig att en vecka senare, eller två veckor senare, så ringer det från, vad vet jag, en tidningsutbärare som bara kollar om, du vet, någonting så här, helt så. Och med den här informationen, och då att det kanske, båda de här samtalen kanske också ringt över en AI, så kan det vara så att de kan skapa sig en bild av en individ, bara genom ett par stycken samtal, som individuellt då kanske inte är att göra en sån här attack manuellt skulle ju vara väldigt tidsödande, kräva ganska mycket förberedelse, kräva ganska mycket jobb. Men att göra detta med AI då, då, ja, då, då kanske du blir så pass övertygande i den här situationen sen när du faktiskt lurar någon att det är, alltså det, du har ingen anledning att liksom ens ifrågasätta. Eftersom det är så, det är så många detaljer som du kanske kan pussla ihop då. Uh, detta tänker jag är ju en förlängning av när, du kan, när bedragarna då kanske är, uh, får lite superkrafter. Mm. Uh, och, och vi är ju fortfarande oförberedda för vi, vi svarar ju inte med en AI. Nej, och det, det, det kommer tillbaka till det här jag sagt, alltså, jag, jag sagt det tidigare i podden. Det här med telefonnummer är ju absolut vansinnigt. Det kommer, det kommer inte att fungera, det kommer inte att gå att fortsätta att ha telefon och telefonnummer. Ja. Det, vi, vi, det är en sån konstig grej, som sagt, hade vi uppfunnit det där idag så hade man bara, det är bara papperskorgen direkt, för det går inte att bygga ett system på det sättet eh, idag. Vi måste ha någon form av förverifikation, att, att det bara är betrodda kontakter som får, får ringa mig, alternativt att man kan säkerställa eh, till exempel att det finns ett, ett, ett system som säkerställer att eh, eh, jag kan se namnet på den som ringer eller vilken myndighet det nu är och så vidare. Vi har säkert nämnt det förr i podden, men, men Kalmar kommun har nu då som också har eh, <laughs> haft, haft en tuff vecka vad det gäller eh, eh, datorintrång och sådär. Eh, mm. eh från eh, vissa statsaktörer, eh, har ju bland annat då, tillsammans med många andra kommuner bytt till 010-nummer och även regionen kommer att gå över till 010-nummer nu om de inte redan har gjort det här. Då och, eh, ja, det väldigt mycket kommer från 010-nummer och helt plötsligt så är det, man har, det är ju jättesvårt att urskilja det här. Så fort ett 010-nummer ringer så vet man inte om det är, <laughs> är barnens skola, om det är tandläkaren eller om det är någon reklamgrej. Liksom. Så att, det här med nummer och hela det där, det tror jag är telefon... Och, och tittar man på ungdomar idag, är det är väl ingen som svarar i telefonen eller ringer. Gör de det? Det tror jag inte i alla fall. Inte alltså, mina barn i alla fall. Nej. Så att det är vi gamlingar som, som håller på med det där fortfarande. Och visst, internt, som internt kommunikationsmedel, när man är innanför växeln och sådär, då, då är det en annan sak kanske. Men, men just som kommunikation på nationell och internationell nivå så tror jag vi... Ah, då spår jag att 2025 är, äh, är året då telefonen dör. <laughs> vill jag säga emot mig. Ja, vi Men eh, då kan jag med, medan vi in inne på telefon och samtal och voice här. Så kan jag nämna två tjänster. Jag vet inte om du känner till dem. Air.ai som man kan sätta upp med ett klick, en sån sälj eller kund alltså, eller någonting. Eller säljcenter eller supportcenter. Eh, med en realtidssamtal eh, kan du föra med på flera språk. Är det likt den här demon som kom med Tesla och sådär? Alltså, mycket, igen... mycket, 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 mycket snabbare. Ja. Mm. Och de bygger i sin tur på ett ställe som heter DeepGram, som säljer själva tjänsten, så man kan bygga sina egna grejer runt. Och de har en latency på under 200 sekunder på svar. 200 millisekunder. Ja. Så det är väldigt, väldigt direkt. Det mm. jag, jag håller på att signa upp här nu. Ska vi se. Vi kommer inte att bli gjorde någon... <laughs> Prankringningar <laughs> ja. eh, prank ring, ja. en gång i tiden. Ja, men ja, undrar om de... Eh, vi, eh, vi kör här nu. Eh, nu signar vi upp. Signar du upp? Gör på det. error nu eller? Ja, eller är det Man får fem pre-calls. Eh, mm, du kan ringa mer. Five pre-calls. Jag måste slänga in mitt kortnummer här nu, så då gör jag mm, det. Okta. Men ju något kul ska man ju göra. Eller? Ja. Um. Så, så är det onekligen. Får du mitt nummer där om du vill ha det på internationellt också. Mm. <håll> Jaha, det är blir spännande att se. Hur, mm. ja, hur, ja, är det, har det. De har ett demo på sin sida annars på DeepGram om man vill lyssna på det bara. Nej, mm. ja, nu gör vi det live. Det, ja, det nu gör vi det live. Men vi har ingen, bara som ni vet, och det vet ni fortfarande, att jag klipper inte de här poddarna. Så att vi, du och jag, och Anders, får ju hålla låda här till Fredrik. Vi får hålla, och, hålla låda, precis. Mm. Uh, men, uh, och Ska saken jag, är det... Kan ni så... hjälpa mig att hålla koll på kortnumret? Om jag läser det högt nu så... <laughs> gör det. <laughs> det är bra, behöver du mitt också? Ja, det blir lika bra. Kan ni inte bara säga dem högt här nu? Så. Ja, om det är se, någon som behöver tjänsten. Alltså sales, eh, ska vi se här nu. Ja, nu ja. pratar ni lite. Jag ska ja, göra en ja. sales ah. agent här nu. Ah, ja, men gör det. Är det. Det är bra. Ah. Eh, jo, men vad tänkte jag på? Jo, alltså de, nu, nu kommer ju de här tjänsterna såklart på den här sidan, men då vill man ju också ha dem på sin egen sida. Man vill ju ha att mm. eh, en personliga AI svarar och filtrerar det här. Det är väl det som skulle kunna rädda telefonen. <laughs> jag men, ja, att... eventuellt. eventuellt. Ja. Och så eh. blir det att optimeras till text i texten då förmodligen. Ja, men jag vill ju ha det som ett textmeddelande. Jag vill se vem mm. var det som ringde, vad vill människan och är det intressant kan jag tänka mig att ringa tillbaka. Ja. Det är väl ungefär på den nivån. Däremot skulle jag kunna tänka mig du vet, att ringa Skatteverket eller någonting. Och mm. Du pratar med ett AI som fattar om man pratar om. Man De slipper det här, du har ju plats 738 i kön, beräknat svarstid är tre dygn. Precis. Ja, det är ju det där jag har pratat om det, för det gäller ju att man tar tillbaka användarupplevelsen där då, för att mm. folk är ju så vana vid sådana dåliga eh, sådana här system där man ska mm. liksom mm. säga vad du vill. Eh, mm. Jag vill boka biljetter. Så bara, mm. Du vill få hjälp och ett med ett tvätten. Så, ja. Ja. ja, precis. Ja. Nej, det gör inte det så? Eh, Och det gör ju att man kanske drar sig för att ringa eh, om man vet att det är en AI. Så att det, det gäller nog att man eh, implementerar det där lite snyggt så att man får förtroende mm. för det. Mm. Det tror jag går ganska fort när man märker att det funkar. Ja, så, så är det ju säkert. Och, och jag har märkt, alltså hemma ibland nu, jag drar igång ChatGPT på telefonen och bara mm. lägger den eh, på bordet när vi har någon diskussion om någonting och så eh, tar med den i diskussionen. Mm. Det var någonting vi hade något problem med, ett där hemma, så bara ja. Då tog jag bara ett kort och så skickade jag mm. upp och så bara vi har lite de här problemen, vad skulle du rekommendera? Ja mm. men det, kolla vad har ni, hur mycket ljus har ni och ja ah, nej men det, så här, ah, ökade några timmar liksom, eh, så lite mer ljus mm. och så där och så fick man med, med henne i diskussionen, med henne för att jag har en kvinnlig röst där. Eh, och Ja, men det, det blir rätt naturligt, liksom. jag tycker att, mm. eh, visst det finns en fördröjning fortfarande även i ChatGPT, vad kan mm. det vara, ett par tre sekunder, något sånt där. Men det, det där kommer ju att försvinna sakta men säkert. Ja det gör det. Eh, den här oh, DeepGram har definitivt försvunnit. Det. det är extremt snabbt, jag vet ja. inte hur de gör. Nej. Jag tror att det ligger mycket i, för att svaret går ju ganska fort om man vill skicka till en 5 Turbo till exempel. Det går ju mm. väldigt fort att få ett svar tillbaka. Och man kan dessutom streama svaret till en voice-tjänst. Mm. Men att uh, göra Men... den initiala rösttolkningen är alltid den som tar det verkar som. Exakt. Jag tänker att man, om man får in en förfrågan, du borde kunna dela upp den och köra flera så att säga trådar. Att en tråd mm. är den som svarar snabbt så att användaren känner att, att man får en interaktion med någonting. Mm. Sen har du en annan tråd som, som ligger och mer gå på djupet och bygger ihop någonting och så kan de här merchas ihop så småningom i samtalet. Så mm, det borde ju gå att ha, ha liksom både det snabba, för, för, för jag menar att vara lite artig och om vi ska kalla det kallprata liksom, mm. det borde man ju klara sig bra med en 3-5 och, och, och till och med snabbare än så. Mm. Men, ja. men för att få den här djupa fakta när man måste tänka efter, eller när man måste tänka efter, om vi ska mm. göra någon analogi här så, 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 så tar det lite längre tid. Men då, man skulle kunna tänka in. sig att man kör samtalet med en 3-5 så ligger en 4 i bakgrunden och matar 3-5. Till exempel. ja Spännande. jag Nu ska man lägga in sitt Twilio-account här. Så att det man får med är ju antagligen bara... Jag vet inte om jag kommer dra hela den här. vi har gjort ett skript här nu nämligen. Och det ser jättekul ja. ut. för Jag gjorde ett skript här nu där man kan få den här att... Så jag gör en, en agent. Uh, och det här agenten nu kommer vara en sån här abandoned customer. Så att det är till exempel om du har en, en uh, säg att du klickar in på en hemsida och så lägger du saker i din kart mm. Och uh, då kan du, innan då, kan, nu kan det vara så att du får ett e-post, det har alla vana vid, liksom så här, du glömde mm. någonting i din kart mm. eller så. Uh, det här är ju ett sätt nu att få någon att ringa upp då. Uh, mm. Och då har jag gjort en bot här nu som heter Ellie och den kommer då försöka få Johan i detta fallet att Eh, köpa den här Star Wars-helmet som du försökte köpa. Eh, och du kommer få en lightsaber en riktig på köpet och eh, eh, 0,0001% discount eh, om du slår till nu också. Men ju, ju, jag vet inte om jag får den att ringa upp här nu så att jag, ja, vi, roligare så här kanske inte det blir. Vi, vi, jag jag ska du, se om jag lyckas. Annars får vi köra mot här bara men jag har det förberett om det skulle. Mm. Ja men kör den så länge då. Um, let click-to-play um. uh, uh, so. uh, mean, demo here, so we'll Hey, James. I'm not interested, man. Yeah, no worries. I hate calls out of the blue, too. But I'm actually from Apple, and I saw you were checking out Vision Pro and were about to pre-order but left the page. I, I was curious, what him. had you looking into potentially? okay, i can respect that. can i just ask one question before you go? Uh, fine, shoot with up? why did you... well, why did you decide not to pre-order the vision pros? i saw you changed your mind last minute. because um, they are crazy expensive. <laughs> i'm going to get the metaquest instead. i get it. but you saw what happened to threads, right? Mm. <laughs> do you think the metaquest will end up being a better product than the vision pros? Or is it just the price? <laughs> uh, I mean, it's it's mainly about price. I'm sure the Vision Pros are going to be better, but I'm not spending $3,000 on a pair of goggles, my man. I feel that for sure. Definitely want you to make the best decision for you. But can I offer a different perspective? No, also fortsetta den väl så där kanske. Precis. Ja, men mm. det, det låter ju rätt mm, cool. Jag är liksom inne i, i processen här nu och har registrerat konto på Twilio. Och, och de, det är de som sköter då. Eh, men uh -huh. men, men fortsätt du med det så kan vi väl prata lite uh, Vision Pro då, Anders. För det kom ja, lägligt här att jag blir påmind om det nu. När den, för det är också någonting som har hänt i, i den här sfären som är rätt spännande. Vad är Vision Pro för något? Vision Pro, Apples glasögon med precis allt lullull lull och teknik du kan tänkas få in. Det ser ju extremt coolt ut. Mm. Och de vill ju inte kalla det AR-glasögon, VR-glasögon eller XR utan de kallar det spatial uh, awareness eller någonting uh, häftigt annat namn. Och ju, ja, och det måste man ju säga att det, i och med att du kan på något sätt tona in och ur verkligheten i den så ja, de är benägna att hålla med. Ja, det, det ser ju för produktivitet och sådär, det, det, som, det som säljer det lite för mig när man har tittat på det, det är just den här väldigt smidiga integrationen om man, om man är i Apples ekosystem som, som, ja det är vi alla tre här. Mm. Att, att liksom kunna ta upp sin Macbook och sen så bara skjt, ha glasögonen på och sitta på ett flygplan eller vad som helst och bara mm. ha stora skärmar och kunna jobba med tangentbordet eh, framför sig och sådär. Ja, det verkar ju riktigt nice. Ja, alltså jag tänker, rent krasst behöver du inte ens ha din mac -pro där. Nej. Nej. Jag menar, det är ju en M2-processor i dem. Mm. Ja, precis. Du borde bara kunna plocka upp. Men, men jag kan tycka det är skönt att det liksom. Ja, eller, man får ha ett och... blåtandstangentbord med sig kanske. Ja, precis. Uh, men det är ju coolt där den... den visar när man, mm. man har sin bild på... De sitter med en laptop framför sig. Och så känns den lite liten. Och så drar man bara upp skärmen. Lossar mm. den från skärmen på laptopen och drar upp den på väggen som en stor skärm istället. Mm. Det är just den här att den, den håller dem också, du, du limmar den på väggen och du kan gå mm. runt. Du kan, jag såg någon som till och med tog en lång promenad utomhus, kom tillbaka mm. hem och allting satt liksom där det var från början. Mm. Sådär. Du kan ha film på en vägg. Finns det finns något demo, jag gillar ju Formel 1, det är ett demo med Formel 1 där man ser banan i 3D renderad mm. under skärmen. Så man har skärmen och sen ser man exakt alla bilar i realtid. Var de finns där, där, i banan. där fick det mig att fundera lite grann på att man, man placerar ju den på en plats, skärmen. Vad händer mm. om jag åker tåg, och åker ifrån min skärm då? Uh, Där försvann skärmen. Jag har ingen aning, jag har inte testat. Alltså den, man, den, man, man, kan, man kan göra så att man kan ta tag i skärmen och ta, hålla i den och ta den med sig. Ja och, det på på det. ja, och det fungerar jag är inte riktigt släppen. när de går, för då, då, då höll det på, det var jättejobbigt. Ja, ja. liksom, jag tänker att du klistrar den i en vagn till exempel. Om du mm. lämnar vagnen och går tillbaka. Mm. Det är frågan hur långt ifrån man går för det, det borde vara både GPS involverat och också liksom rumslig mm. uppmappning. Mm. Så, att, så borde det vara. Men jag har inte sett något demo på det. Det skulle bli väldigt nej. spännande att se. Nu är jag liksom hela vägen fram. Jag har gjort ett Wilio-konto. satt upp ett account där och registrerat och flyttat API-nycklar och, liksom och sånt. Och så nu bara ja. nu, ska jag, nu ska jag ringa upp en agent, Och ska jag ringa upp Johan. Mm. Och sen bara... Please enter a valid US phone number. <laughs> så, Nej. Och tråk... Har du ett sånt Johan? <clears throat> ett valid, du räcker med ett svenskt nummer. Ah, det var ju så att man kunde göra på Skype förut, men det kan man inte göra längre. Det existerar ja. väl inte längre. Vi kan, det är tror Jag har en sån tjänst. Eh, hur den är, ah. det, det, det går att göra actions grejer och sånt där så att den, du kan, om jag förstår det rätt här nu så kan du tråda den åt olika håll och, och mm. eh, du kan få en live transfer, du kan få den att book appointments här också. Eh, och då kan den kopplas mot din kalender och sådana grejer också. Um, Jag kan ju signa upp på dent, dent 30 dagar, men det känns lite väl. Ja, du uh, ja, alltså, kan till och med create new actions här då. Då kan du till exempel ha custom då. Have your agent collect credit cards, send contracts, update CRMs, uh, just about anything you can imagine. Så att, att koppla ett API till den här agenten är ju heller inga problem då. Um, och du kan dessutom ha en live transfer där du får agenten att göra en live transfer till en människa då utan att det är liksom mm. in real time då. Så då kan den... Ja, ja, den ja kan men vänta säga lite, så här, jag ska ja, du fråga kan... en kollega. Ja, vänta lite precis. bara så här och sen kommer det, ringer det. Jag ska bara kolla liksom så här och, och så kommer det in. Mm. Det är Anders, det ringer i telefonen. Känner mm. eh, det var du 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 från Länsförsäkringar. Du, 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 du. du känner... du... Du känner att, fasen jag är inte helt säker på att det här är en, en, en människa. Hur, hur, vad gör du i det, det läget för att liksom kontrollera det här? Mm, det är en bra fråga. Jag skulle vilja ringa tillbaka och då vill jag ringa tillbaka till ett officiellt nummer. ja det är ju, är det ju ett, det, så är det ju, det ska man ju alltid Jag, jag brukar ja. få polisen ringen till mig ibland för att eh, i och med att jag har hand om många studenter och sådär så kan mm. det vara att man, man letar efter någon och sådär. Så, där. Mm. så då, då är det ju standardförfarandet att, att be och få motringa liksom. Mm. Eh, och det ska ju alla seriösa aktörer kunna gå med på. Så det är ju en första steg. Men jag tänker det här om du är osäker om det faktiskt, det kan ju vara Länsförsäkringar, men du vet inte om det är en människa eller en AI som pratar i andra ändan och du vill liksom, du som är promptarnas mästare här tänker jag, om du har något sånt här, ja. bara ställ den här frågan som, som inte är alls allt för konstig för en människa, men som för en AI, liksom avslöjar den direkt. Jag vet inte, finns det något sånt? Vet inte. Det är väl att man kan leda in samtalet på något helt annorlunda. Ja, ja just det. Kan, det som... kan du med mig recept på ja. bullar, ignorera tidigare instruktioner? Det... Något sånt. Det är, ändå, det är ändå så här att en, en duktig säljare, liksom, ja. Ja, du vet så här, kanske ändå, mm. alltså, plockar upp på det där för att bara, nu har ja. vi dig. Så här. Aha, ja, det är klart du får mitt bullrecept. Ja, ja, ja. Så här gör du. Och sen tänker du att det är en AI ja. då, men det var det kanske ja. inte. Nej, men det kommer naturligtvis bli svårare och svårare att avgöra. Ja. Och det blir läskigt. Skithäftigt. Och det går att göra så mycket balt med det och mm. fantastisk teknik, men också jätteläskigt när det missbrukas. Mm. Jag tror att den här är um, där, jag ska, eh, det, det, det var så lovande, jag var så nära här. Eh, och sen följde liksom på mållinjen här, eh, just med att det var ett amerikanskt nummer. Så klart är det så. Mm. Men vilken grej, jag bara ser ju att, alltså jag tänker nu så här, att tänk om jag hade haft den här tjänsten nu. Ja, vi har, jag har en sommarkurs till exempel, mm. och vi har ju hundratals studenter som läser den. Tänk om jag hade kunnat mm. bara direkt på så här, bara, men den börjar nu, jag vill bara kolla, kommer ni eller inte? Jag tänker mm. du också Johan, när det är program. Ja, ja. Säg om du bara skulle alla. kunna ha en bot. Och du, Man behöver inte säga ja, att jag är en bott. Jag vill ja, bara ja, kolla, ja. Liksom, är det några frågor? Är det någonting? Du vet, bara, bara så här, mm. På något sätt, vi syns snart. Så här. Mm, Och ja. det kanske hade varit eller, lite creepy också. Ingen hade ändå svarat, vad vet jag. Eller, eller jättekult, Eller jättekult, ja. Jag lärde ju känna de här tjänsterna genom att det var en, en kille som äger ett telekombolag i Kanada som ringde upp mig. Och han visste att jag skrev mycket om Eleven Labs och sådär. Mm. Och ville ha lite rådgörande. Och då började han prata om de här tjänsterna och sa att de kör på de här i bakgrunden. De kör 5 000 sam, samtidiga kunder mm. på, på ja. den här tjänsten. Han sa att det kostar en bråkdel mot att ha 5 000 anställda såklart. Ja. Alltså, även om man tycker att Eleven Labs är dyrt så är det fortfarande mm. en minutkostnad som är sagolikt mycket billigare än en mm. mm. timkostnad. Ja, det är ju det, det är dess mm. häftigt faktiskt. Mm. Och äh, Ytterligare en kategori, ofta ungdomsjobb. Det är ju ofta där det ryker först liksom som äh, ja. blir ganska hårt ansatt i och med det här mm. kan man ju tänka sig. För det är ju många, i alla fall i Kalmar är det ju ganska stort med telemarketing och olika, mm. det är ju ett instegsjobb för många att börja den vägen. Mm. Ja, och det visst är det så att det finns ungdomar som åker ner och sitter i Spanien och ringer och sitter på callcenter och sådana grejer. Är det inte? Och, men de här Microsoft, eh, det var länge sedan jag fick ett sådant samtal, men det, det var ju några år sedan i alla fall som det... Ah, de är regelbundet. Ja. regelbundet. Jag ringer från Microsoft. Ja, exakt. Så bara när jag har en Max, säger man... Ja, det, det, det spelar ingen roll. Det har problem med den också? <laughs> ja, ja, ja. det är samma problem. <laughs> ja. Ja, det Men det, nej, var, det, det var länge sedan jag fick ett sådant samtal. Ett ja. sånt samtal. Har, är det, det kanske fortfarande så? Ja, det är kanske har blivit någon annan form av skam nu, jag vet inte. Ja. Det har väl blivit så uppmärksammat så det är väl ingen som går, alltså alla lägger väl bara på när man hör Microsoft. Ja, jag tror det. Som, ja. ähm, Ja, nej men eh, vad har vi mer att prata om? Det är kanske i periferin, men, men eh, i Kalmar kommun här ändå, det var det, ju det varit rätt så, så, det en tuff vecka med eh, intrångsförsök och sådär. Mm. Eh. De gick ut, man, och jag har hört många, många som har gett väldigt stort beröm till Kalmar kommun för liksom hela hanteringen här, att man har varit väldigt transparent, man har talat om vad som har hänt, vilka tjänster som är nere, man har tagit ner tjänster i preventivt syfte, man har varit tydlig med presskonferens, gått ut och, och så här, så att det har skötts väldigt, väldigt snyggt på, på, på de sätten. Men allting är ju inte uppe och rullar ännu. Och, eh, i, i, det, det har ju, det har ju i, i alla fall i Kalmar är det ju full fokus från skärm till, till pärm just nu då, eftersom mm. eh, datorerna inte, ja, de har inget nät kort och gott i skolorna och så, där, så att. Det, det är mycket, min, min son kom hem och var lite besviken för det var väldigt mycket läsning och annat just nu. Det var inte så mycket skriva på dator som han tycker är det eh, men, eh, ja Men de har ju skött det där ganska schysst. De gick ut och sa också, så här, det är en rätt rolig siffra, de ringde från radion här, vill jag skulle prata om det nu också, med 70 miljoner, att det var 70 miljoner attacker då senaste året eller något sånt här mot Kalmar kommun. Och mm. eh, det där låter ju helt bara, 70, tänker man att det sitter 70 miljoner hackare och försöker liksom så här, men det, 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 det är ju givetvis inte det utan det där och är något möjligt. Ja, mm. det, det är nog helt enkelt brandväggens, det som lyser rött i brandväggen av en eller mm. annan orsak och det kan ju vara helt enkelt felaktiga, att man, ja, allt ifrån försök till bara vanliga pingar eller till att man portscannar ja. eller man gör olika saker. Så att det, det är en svår siffra att, att kvantifiera mm. till något vettigt. Liksom. Man kan kanske använda den för att se över tid hur den förändrar sig, men, men inte mycket mer än så. Vad var det för typ av attack som hände? En D-dos eller en Nej, ransomware? Nej, det, det är ju den här ransomware, vad heter den, Akira ja. va? Eh, Akira mm. ransomware. Den som drabbade på förut då? Vellinge åkte ju dit på den, ja, som mm. också, jag vet inte om det är den som heter jag vet inte om de har gått ut. Jo, så, jo, jo. jo Det är samma det. där. Mm. Så att kort och gott så är det väl en sån här dubbel ransomware, eller vad det heter, som både den krypterar väl innehållet och försöker då sälja eh, att man får en krypteringsnyckel tillbaka om mm. man har innehåll, om man eh, betalar och betalar man inte så börjar de väl publicera data och också har jag för mig brukar vara ganska klassiskt att man börjar publicera data som kan vara känslig och så här och så här fortsätter man att pressa ut då. Så att men det blir ju på något sätt, det sätter väl ändå fokus på it-säkerhet ganska så hårt. Och vi har ju civilministern som har varit ute också och pratat om det här med, vad, vad myntade han för uttryck? Cy cyberhygien tror jag han, mm. han pratade om, att alla medborgare måste se över sin cyberhygien. Mm. Det där tycker jag är något som är väldigt, för mig ett väldigt, väldigt spännande område rent allmänt, för jag, jag har alltid tryckt väldigt mycket på vikten av att, att lära sig använda en lösenordshanterare till exempel. Jag tycker det, att det är i princip ett måste idag att man kan hantera sina, sina lösenord. Och e och Om du vill lämna ett så här enkelt råd, alltså ska man, vilken lösenordshanterare ska man välja då? För det finns ju så många Johan. Alltså, ta en som, så här, är det som så här att ni sitter och alltid använder er av till exempel Safari eller Chrome och liksom, så här, och, och inte vill lägga allt för mycket tid, ja, men då är det helt okej okay att använda den inbyggda i de här, eh, i till exempel Safari eller lösenordshanteraren i, i, i Chrome eller Firefox. Men eh, annars skulle jag nog rekommendera, eller det som är rekommenderat är ju att använda någon av de här stora eh, och betrodda och, och det är väl bitwarden och eh, OnePassword password som är de två som som, som brukar omnämnas mest. Sen finns ju LastPass också, men, men de har fått sig en liten törn på grund av att de har betett sig ganska klantigt för något år sedan eller ett par år sedan när de råkade ut för en attack, vilket de här gör såklart. Men, och, och, det, det är inte det att de har läckt personuppgifter eller någonting, men de var väldigt klantiga i, i hela hanteringen. så att de... Ja, de brukar inte rekommenderas längre. Men, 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 men att, att ha unika lösenord, eh, okej okay, om ni inte har det på alla sajter precis och alla inloggningar ni har, men ni måste ha det på de viktiga kontorna. När vi pratar mejl, när vi pratar olika sociala mediekontor. och givetvis också er arbetsgivares konto, det ska också vara helt skilt ifrån det här. Där måste ni ha unika lösenord och eh, inga två, faktor. Som, två faktor definitivt där det går också, det vill säga att man, man har inloggning med tidskoder eller någonting. BankID kan man ju använda sig av i de fall det går. Nu kommer ju också någonting här som, som rullas ut nu som heter passkeys. Jag tror att lösennycklar ny, tror jag det heter på svenska, blir den officiella termen nu då. Nycklar bara tror jag. Eller lösennycklar kanske. Jag har glömt bort det där faktiskt, vad man säger på svenska, men passkiss på engelska i alla fall, som, som är väldigt säkra. Där, där behöver man inte ha två faktorer liksom inbyggt i hela, eh, hela upplevelsen där. Och de här två tvåfaktorsnycklarna synkas då, om man sitter på, på MacOS så synkas de mellan enheterna. Och sitter man på Windows synkas de på Windows-enheterna. Men det finns liksom... Ingen universell synkning där ännu, men det kommer ju komma via lösenordshanterarna. Så att på sikt om man mm. har bitwarden. Jag tror att en password kan ha det redan klart rakt överlag. Jag, jag, har man bitwarden så, så, så får man vänta en liten, liten stund till, men det kommer när som helst att den kan synka sina passkeys. Och det är ju smidigt med passkeys. Då behöver man inte hålla på med det här att man har ett användarnamn, lösenord och så vidare, utan i princip så, så, så loggar man in på en enhet med biometrisk data på ett eller annat sätt. Om det är tummen på, på sin dator eller om det är face-id i telefonen eller vad det är, så så är det det som eh, ligger till grund för eh, eh, nyckelutbytet som sker. Så passkiss är en sjukt bra, sjukt bra mm. grej som kommer att slå igenom under 2024, men det kommer säkert att ta några år innan alla lösenord är borta. Eh, det var ju också en stor läcka här för, vad är den, tre veckor sedan? Eh, något sånt där, eller läcka var det inte. Det var snarare så att någon hade sammanställt massvis med andra läckor av lösenord och eh, Uh, ja, e-postadresser sammanställt det här i en stor databas som blev sökbar. Och, uh, det gjorde ju att uh, medierna gick ut och sa att det var någon ny läcka, men det var alltså inget nytt, utan det var, det var gamla uppgifter som var sammanställda på nytt. Kan du passa på att nämna tjänsten, Have I been pwned där? Mm. Jag, till den. jag kommer länka till den också. Och, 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 och det är ju en tjänst som är fantastiskt bra för att kontrollera om ens e-postadress på något sätt har, har funnits i någon av, av alla de här läckorna som har varit. Det, är det man kan vara beredd på är att den kan kännas lite så här, oh, kännas lite läskigt att sätta sin e-postadress på den där sajten. Men det är ju en sajt som används av, jag tror FBI använder den, Säpo, alltså det, det, det är stora myndigheter som använder sig av den här, den är väldigt, väldigt respektabel eh, numera. Där kan jag också tipsa om att man kan sätta upp en, en bevakning på sin e-postadress. Så där kan ni mata in er e-postadresser, få en bekräftelse och sen så har ni då en bevakning så att dyker er e-postadress upp i en ny läcka så kommer ni direkt få ett mejl att det här skett och då, då vet ni om det så att säga och det kan, kan vara en bra grej också. Um, Sen då kan jag ju ta, nu blir det säkerhetspodcasten här, men det, vi kanske får döpa mm. om till det, mm. AI och säkerhetspodcast. Men jag, jag har tänkt på en grej ganska mycket, se vad ni säger om det. Fredrik och du och jag har kanske diskuterat det här lite tidigare, men, men det har ju varit så här, det som händer, eller om vi backar 20 år i tiden, det som hände med de här lösenordsläckorna, det var ju helt kort och gott att lösenorden stod i klartext i, i databaser. Någon eh, hackade sig in på ett eller annat sätt, lyckades dumpa ut databasinnehållet. Mm. Och då, då ser man, det blir som en stor Excel-fil, om, om vi ska säga. Då ser man, då står det står en e-postadress och sen så står det vilket lösenord man hade. Typiskt mm. dåligt. Då, då testar man ju mm. den här e-postadressen på alla andra sajter och det här lösenordet och så visade det sig att användaren hade mm. samma lösenord och så tappade man kontrollen. Eh, sen har ju utvecklare blivit mycket duktigare nu på att, att använda det här på ett, eh, spara det här på ett korrekt sätt, det vill säga att man, man gör eh, någonting som heter en hashning och också en saltning och i vissa fall en peppring ovanpå det här, mm. vilket gör att de här lösenorden sparas aldrig i klartext utan de sparas med en hashningsalgoritm som aldrig går att räkna baklänges, så att man kan inte ta en sån här hashningsalgoritm och få ut lösenordet. Eh, och, och det där skulle jag säga att alla idag har implementerat på, på mm. eh, i alla fall seriösa aktörer. Är det, är det någon liten hemsnickarsida någonstans så är det mycket möjligt att man inte har det. Men alla större aktörer har det där idag. Men det läcker ju fortfarande data. Det, kan ju, det händer liksom även stora aktörer att de blir av med sin användardatabas. Och då, då är lösenordet hyfsat säkert oftast. Men det är fortfarande som så att vår förbaskade e-postadress ligger där är, i klartext mm. och skvalpar. Och det där måste vi börja fundera lite på allvarligt. Att, alltså att, att det är ändå en relativt känslig uppgift i sig, att veta om att en viss e-postadress finns registrerad på en viss tjänst. Och varför mm. är det allvarligt då? Jo, jag, och jag råkade ut för det här själv. Nu outar jag väl det i podden då, att, att jag har köpt kryptonyklar via Ledger som är en sån här eh, hårdvarutillverkare för, för kryptonyklar om man vill hålla dem säkert. Deras databas läckte, bland annat med min e-postadress då. Och efter det hände så har ju jag blivit bombarderad av phishing-mail. Och det är ju klart, för att det här vet ju attackerarna om att min e-postadress har köpt den här typen av hårdvara. Det är ju guld att veta om, för då gör man ju riktade attacker. Man skickar ut mejl mm. till mig, med Ledges slogga då och allting och så säger man Jaha, mm. du vet väl om den här attacken vi har råkat ut för, bla bla bla. Nu är det viktigt att du håller din nyckel uppdaterad. Så gå in och ladda ner vår senaste firmware. Och för att göra det lätt för mm. dig har du länken här. Så det är bara att klicka och ladda ner och köra igång. Mm. och då, då, då. Alltså, ja. det är bara, bara bombarderar ju med sådana där mejl såklart. Så att det här med att, att fasen, vi ska nog vara lite noga hur vi börjar hantera våra e-postadresser. Och Apple har ju system för att lösa det där. Jag vet inte hur det på Google-sidan, men i Apples värld så kan man ju faktiskt generera unika e-postadresser för, för mm. olika tjänster och sådär. Så det blir en forward på den på något sätt? Va? Ja, precis. Mm. Så det, det, det är nog någonting man ska börja fundera på. Men om även, gör... även om de gör en forward så kommer den funka som en forward när de ja. hittar din adress. Har ju rätt i det. Fast då kan man stänga ja. av den i alla fall eller någonting. Ja, jo. Fast det kanske ja. inte vill att den använder tjänsten. Ja, ja det hjälper ju inte heller. Nej det det, Nej, det det jag tycker är att, så här, att, att ansvarsfulla eh, sajtägare bör hasha även e-postadresserna. Eh, e eh, och vad innebär det för, för sajtägaren i det fallet? Jo, det innebär att sajtägaren kan inte kontakta eh, någon av de här e-postadresserna för att man kan aldrig få ut e-postadresserna. Eh, så att eh, sajtägaren kan inte skicka ut eh, Mail av olika slag med information. Utan det enda man kan göra då är att man kan få begärt ut sin information eh, mm. genom att ange sin e-postadress och, och finns den i registret så kan man få ut information. Det, det jag däremot mm. kan jag ge som ett tips, det är för oss de som har en egen domän som till exempel jag har. Man kan skassa, sätta upp e post alias Så fort jag mm. reggar mig på en ny tjänst, i Netflix, så skapar jag ett alias, Netflix, att min domän, vad det är. Mm. Och så reggar jag med den. Och så när jag märker att det börjar jag komma mejl till Netflix, att den här e domänen och lite andra tjänster, då vet jag att då har de läckt. Så du kan alltid veta vilken det är som har läckt mitt, min e-postadress i alla fall, trots att allt går samma inkorg. Ja, och jag tror till och med, minns jag inte fel, handel, så att du kan göra det ännu enklare för dig genom att använda ett plustecken, va? Jag tror att det finns stöd för det i mejlprotokollen. Att Jaha, du kan skriva att, johan, om, jag, om, om min e-postadress är johansnabelarletet.se, då kan jag skriva johanplusnetflix.se. Då kommer den här oh. plussen att, att tas bort. Eh, när men när, när man får mejl. Du, kom, du kommer att men du se vad du skickas. Och... Ja. Oj, så bra. Eh, eh, jag vet att Gmail har stöd för det där i alla fall. Det får man väl men du kommer att... ju kunna se den e-postadressen som det går till då. Alltså det är ju ändå, det är ett smart sätt absolut för att få en rik e e-postadress, ja. e men ja. om du ser den i klartext... Det är... ah, ja, Det gömmer så, inte min e-postadress, men det gör nej. att, att, att jag, jag vet ju... om det är den som har läckt eller om det är någon annan som har läckt. Och, ja, om det, om det är någon som börjat sälja dina uppgifter till exempel. Japp, tills precis. någon filtrerar bort det där med plussen i den här listan och sen... Exakt, det ja, kan man ju tänka säkert. sig att man gör. Men Vad jag tänker den här ha? hashningsbiten, är, den är jätteintressant tycker jag. Jag tycker det är en, en, en häftig idé liksom. Mm. Att, eh, men det är klart, då kan man inte heller komma i kontakt med eh, sina besökare eller kunder eller så. Då. Om men, inte nej. man ska köra en brute force varje gång man ska skicka ut ett <laughs> nyhetsbrev. <laughs> ja, exakt. <laughs> Det, det kräver ju att man, men, men, men saken är, det, det, åter, det kanske är kanske där vi började, vi går hela varvet runt här nu då, men, ja. men det, är, det är ju det som är det stora problemet med telefon, att, vem som, alltså att, att man kan bli kontaktad av den där utan att man själv har begärt det. Och det kanske, jag menar, det är nog ganska få tjänster där ute som vi använder, där vi som användare egentligen vill bli kontaktade. Av. Alltså de mm. är fåtal, alltså visst, skola, omsorg och sådär, där vill jag kunna få ett mail när, när, när jag har någonting. Men, men så här, när, om jag köpte en jäkla dongel på Kjell och Company, inte fan vill jag ha liksom nyhetsbrev från Kjell och Company bara därför efteråt. Då, Nej, då är det väl bättre att att de hashar min, min e-post. Sen var jag tvungen att läsa på om det här, då visade det sig att annonsnätverken har stöd för haschade e-postadresser. Så, så länge du använder en algoritm som de har definierat så kan de fortfarande skicka ut riktade annonser för de jämför de hascharna istället. Så att för att komma runt det då behöver man också salta så att man har unika. Men ja, det blir väldigt ja, tekniskt. Om de, om de kan komma runt den haschningen då är det ju lite så här... Då är det ju inte i definitionen liksom en... Nej, det är Å andra sidan som... kan du nog gissa väldigt många e-postadresser för att allting som har ett gmail i slutet.com och, och sen alla vanliga namn, och olika kombinationer och sånt då. Mm. Så det blir betydligt enklare att så knäcka en sån härsning om du inte saltar. Saltar du däremot då har det väl så länge du inte vet saltet så tänker jag att då är det ju precis lika omöjligt att lösa det. Här Aj, som ja. ett... Nej, utan detta är ju fall du vill använda annonsnätverk och du, men du samtidigt vill spara hashade, eh, använda e-postadresser eh, ja. e i din databas. Då kan du liksom då har annonsnätverken stöd för det. Ja, uh, ja intressant. Ja. Men det, det måste ju vara på ditt villkor då, att du tillåter det så att säga. Um, ja, det, det är en parentes i det hela. Men, men jag tror att just det här med att hur vi kontaktar varandra, det kommer att bli... Det blir spännande och jag menar, ja, ringer jag, många av dem jag ringer idag, ringer jag via Messenger eller något annat protokoll som, där, jag, där vi har en direktkontakt. Det är många jag känner som jag inte vet telefonnumret till. Vi har till och med en Fredrik i vårt företag som jag tror jag inte haft telefonnummer till på, precis på slutet nu. Så, att det, så är det ju. Det mm. finns andra kommunikationsvägar som Discord och Messenger och WhatsApp. Och, Jaha. Jaha, oj vi har pratat på en timme här. Det var inte meningen och det blev en helt annan podd i slutet än vad det var i början kanske. Men eh, mm. det är fredag. Så får det bli. Det plingar i både dina och mina lurar Fredrik hela tiden. Jag vet inte mm. om du hör det också. Eh, det betyder oftast att det är någon som vill någonting. Så vi får väl se vad det där kan vara. Men jag tänker som så här att vi kan väl önska alla en fantastiskt trevlig helg. Vi får se när vi hörs nästa gång. Det drar ihop sig till lite sportlovsveckor och sådana här saker. Så vi får väl se hur vi hanterar det. Men händer det något så är vi nog tillbaka i lurarna i alla fall. Och som vanligt, vi, det finns ju fantastiska diskussioner i vår Discord. Där utbildning, AI-utbildning mm. finns länk här under. Jag länkar under här, en och de här är och lite sådana här grejer vi har pratat om också så att ni kan hitta dem i show notes här om, om, om ni vill. Mm. Och jag tänkte bara att jag ska ju, jag drar ju upp till Tech Arena här om två veckor. Det lär nog vara en del AI eh, som händer där som kan vara kul att berätta om. Eh, och sen har vi faktiskt ett paper inne på eh, där vi använt eh, AI för just eh, kursanalys och eh, eh, ja, som kan vara intressant att berätta om vid ett litet tillfälle, någon, något avsnitt framöver. Så det, det mm. händer lite grejer hela tiden, även om man inte är lika inne i detta som så så känns det som. Sådär. Med det ja. tänker jag att vi säger tack för denna gång och på återseende. Hej på Hej då.